God morgon och välkommen till Frost bageri. Välkommen in! Plan 2. Sen har vi croissantet i gondolen. Vanliga croissantet. Sen har vi bullar och sen... Vi gör liksom vad man gör på kul och... På Gotland bakade vi bara i vedelde. Det var helt sjukt. vänta minst 4 veckor innan man kan baka på det.
så mogna. Under VM fick jag hålla kurs i Frankrike i croissant. Så jag var där nere och höll kurs. Men det roliga var att jag började baka, alltså croissant började vi baka i Stockholm typ 2002-2003. Innan dess fanns det inte, utan då gjorde man inte det. Utan jag kommer ihåg när vi började med det, för då lärde jag känna en fransman som jag bara, men kan inte du hjälpa mig med ett recept? Så gjorde han det. Men han var inte bagare, utan han var bara en kund vi hade. Och då var det så här, han kom alltid in så han, kan ni inte baka croissant? Och då, jag visste knappt vad det var, du vet. Vi gjorde ju mest wienerbröd då, och han tyckte, nej, wienerbröd är för sött. Så då började vi göra croissanter. Och sen blev det liksom, mer och mer. Nu är ju, alla bagerier har ju croissant, pain choklad, kanelbulle, kardemummabulle. Det är ju liksom standard. Det måste man ju ha. Martin. Det är för sött. Och det ska inte vara. Så det är som... Jag hette Johansson förut, sen så tog jag min mammas flicknamn som är Frost. Och sen, så när vi startade det här så tänkte vi, jag och min fru, att fan, vi kör på Frost. Så, nu ska vi gå ner.
liksom inte. Nu finns väl någon maskin som klarar sån här deg, men det är 200 pizzor. Då är det 6 gram jäst. Det är napolitan. Sen kommer jag tillbaks. Så tar vi 17. Så tog jag 2 bagare från mig, så när de öppnade så åkte jag dit och hälsade på. Jo. Det är inget att skämmas över. Ja. Eller om du, ni får väl bestämma vem som ska gå med. Det är väl du alltså. Ja, ja. Som kan mala, en kvarnmästare. Så då kommer vi kunna göra allt som vi gör själva. Så det är ett utdöende yrke. Adressat. Så går det. Mm. Ja. Vad så nyöppnade. Vi öppnade ju för ett halvår sedan, så vi har inte vet. Så då blev det att vi öppnade det här istället. Det här är en parmesankräm. Då ska vi se, kanten blir jättefluffig. Nästa blir bättre, för det är alltid första
Sen kan man, om man vill, mala om det här en gång till, så får man ut lite mer mjöl. Men det är, för du ser några finns det lite kvar i levaindegen, så har vi lite i för att få i lite fullkorn. Veteklia och lite av grodden. Så det här använder vi. Jag har det här till exempel på en fralla. Det är ganska fint när man lägger det på. Så har man det på plankan. Du vet, om jag vänder upp och bakar det.